Få igång den. Tjena Linda! Hej! Tråkigt att vi inte kunde ses, men du ser nog, jag är ju inte riktigt hemma va? Det var ju så att jag förstod det lite som att du var lite nyfiken på hur det går för mig, kanske vad jag för mig. Och då tänkte jag att jag skulle ta och berätta lite om detta. Men sen tänkte jag så här, det är ännu bättre om jag kanske visar dig. Det har ändå gått ett helt år nu. Och jag tror att man är så mycket bättre på speeddating andra gången du gör det. Min prestation förra gången, den var inte i världsklass. Men den här gången, jag är så mycket mer förberedd. Jag har fixat blommor, choklad och förberett frågor. Som sagt, så att det känns inte som att någonting egentligen kan gå fel. Det är så spännande. Nu tror jag hon kommer. Jag tyckte jag hörde något. Jo, men jag fick ju ändå en chock när hon kom in. Shit, alltså. En så tunn jacka, det är ju fan, det är ju svinkallt där ute. Va? Vadå ponny? Jaha. Jag tycker jag hanterar den situationen jättebra. Det flöt på bra genom hela. Oh. Fan. Om jag var där inne nyss? Nej, alltså vi pratar bara. Inget som, nej. Men jag är ändå rätt glad att inte Linda kom instorma i det rummet med ett kamerateam, för det, alltså vi pratar bara, men det hade inte varit bra. Ja, vadå? Hon vet redan. Det står på hennes blogg. Men hur kan hon, alltså. Nej, nu behöver jag en kanna kaffe, alltså annars så fortsätter inte jag. Herregud, alltså.